Hej och välkommen till Fire Mike. Idag tänkte jag byta en punktering. Så vi får se hur det blir. Och så här ser den ut innan vi börjar. Då har ni det fina däcket. En aning fördärvat. Och vi kan sätta på sånt här nödhjul. Max 80. Så vi kommer till verkstad i alla fall. Så häng på så kollar vi hur det blir. Thank you.
då. Så. Då var det bytet och färdigt. Det gick ju rätt snabbt i alla fall. Enligt mig. Sen vet jag inte vad ni tycker. Men hoppas ni hade kul. Det här är jag. Ha det bra så ses vi i nästa video. Hej på er!